Efter händelserna på läktaren mellan engelska supportrar och ryssar hotar nu Uefa med att kasta ut lagen ur EM. Och det som har hänt utanför planen, även då inne på, på läktaren igår. Det är sånt som inte tillhör fotbollen. Det, det är det vi försöker dela ut. Så tycker slatan om skandalscenerna. Men formen inför morgondagen är det inget fel på. Jag känner mig Fortfarande jävligt stark och eh, jag känner att jag blir bättre och bättre. Kroatien tog hem alla tre poäng mot Turkiet efter den här pärlan av Luka Modric. Islands förbundskapten Lasse Lagebäck passar på att skicka en passning inför mötet med Portugal imorgon till mittbacken Pepe. Det är nära att han får jobb i Hollywood, Hälsa Lagebäck.